Väldigt bra. Vi matchar deras fysik. De kommer ut och spelar fysiskt. Och jag menar, det finns ingen i det här omklädningsrummet som går in och tror att någonting är klart. Eller jag menar, vi är klara för allettan, men serien är inte slutspelad. Så, vi gillar att tävla och vi gillar att ta varje match som om det var den sista. Så jag menar, vi avslutar skitbra. Jag är jättenöjd. Och det är bara att lyssna på grabbarna där inne. Det är riktigt bra stämning nu efter den här matchen. Så nej, men jättekul faktiskt. Men precis som förra säsongen så slutar ni på en fjärde plats, inte och inte lika många poäng. Men hur skulle du liksom sammanfatta er grundseriesäsong? Vi tar steg hela tiden framåt. Vi blir bättre och bättre. Och det är ju så när man har ett gäng nya spelare som måste lära sig vad det handlar om och spela seniorhockey på den här nivån. Det är tillräckligt hög, eller det är en väldigt hög nivå. Och det är inte så lätt som många tror. Och det tar lite tid för spelare att förstå vad det handlar om. Och det är väl det som egentligen är själva processen här, att vi, och jag tycker att vi lär oss hela tiden, vi blir bättre och bättre, och det är nu det gäller. Det är allettan som var första målet, och nu, det är nu det roliga börjar. Förra säsongen så mötte ni lag från den norra serien, nu väntar lag från den södra. Hur bra koll skulle du säga att ni har på de lagen? Ska vi inte säga att jag har jättebra koll. Nu vet inte hur det slutar sista matchen här, men Tranås, jag vet inte om de tog sig vidare eller inte, men det är väl det enda laget jag har koll på. Men det är ju bra hockey, vi har någon spelare som kommer från Nybro här, han har säkert koll på hur det ser ut där nere. Men det ska bli spännande, det ska bli en ny utmaning och vi ser fram emot den. Men utan att egentligen veta någonting, vart ni står, vad tror du att ni står jämfört med de andra lagen? Vi kommer ta en match i taget, precis som förra året. Jag menar, jag kan säkert tro att de flesta lagen inte kommer tippa oss högt. Men vi kommer ta en match i taget och vi vet vad vi går för. Så det blir jäkligt spännande att följa. Men innan ni går på julledighet så väntar en match mot Lettlands A-landslag på måndag. Jag blir lite förvånad när jag såg det. Hur kommer det sig att ni möter just Lettlands A-landslag? Vi fick ett erbjudande. Lettlands landslag vill komma och spela. Och jag menar, roligare sätt att träna, eller hur? Spela match, det älskar grabbarna. Vi älskar också att tävla, så det blir en rolig utmaning det också. Tyvärr inga KHL-spelare, men ja, det blir säkert en bra match. Då får jag önska lycka till i den matchen och sen såklart god jul och lycka till i Lettland sen. Tack, tack detsamma.